Okej, vi ska fortsätta med en låt som kanske inte jättemånga har hört, men några stycken har hört den i alla fall. Eller soundcheckare kanske. Det är en låt av ett band som heter Alas Earwax. Och ja, låten, ja, ni märker låttiteln för den är refrängen, så jag säger inte den. Ja, men, vi brukar köra en cover och det här är vår cover den här gången. Ja! Yeah.